Under tisdagen kallade Köns borgmästare Henriette Reke till ett krismöte efter uppgifter om att ett stort antal rån och sexuella övergrepp ägt rum på och i närheten av centralstationen under nyårsnatten. Enligt tyska medieuppgifter så ska ett stort antal män ha varit inblandade i övergreppen och attackerna. Ett 90-tal kvinnor har anmält att de blivit sexuellt trakasserade och i vissa fall rånade. Köns högste polischef Wolfgang Albers försäkrar att polisen tar händelserna på stort allvar. Men under tisdagen hade endast 5 personer gripits. Det är nu fler poliser än vanligt på plats runt stationen. De kvinnor i Kön som Expressen träffat känner sig otrygga. Den 18-åriga studenten Bastian Gottschalk var på plats under nyårsnatten och berättade för Expressen att händelserna var chockerande att se och att poliserna på plats inte gjorde sitt jobb. Polisen säger på onsdagen att de har 3 misstänkta som inte har gripits än. Tysklands inrikesminister har kritiserat Kölnpolis för hur de har arbetat. Även borgmästare Henriette Reker har blivit kritiserad och förlöjligad på sociala medier efter att ha uppmanat kvinnor att hålla sig på avstånd från främlingar. Många av Köns invånare som Expressen pratat med är förvånade över att detta har hänt just i Kön. Lärarinnan Karina Schmidt berättar också att hon är orolig att händelserna kommer göra att många invånare rör sig mot mer högerpopulistiska åsikter.